Lisa misstänkte att det var något väldigt speciellt med en av hennes tavlor. När hon skulle använda Snapchat märkte hon att den tog upp ett ansikte på något som inte var där. Men det märkligaste är att den skulle alltid vara vid en speciell tavla. Hon testade flera olika vinklar, men den dök alltid upp på samma tavla. Montre-toi. Tire la langue, s'il te plaît. C'est une blague. Est-ce que tu peux tirer la langue, s'il te plaît? Ok, merci. C'est celui-là que tu préfères. Avant, si tu préfères celui-là que le rose pâle. Ok. Sûr de la chose. Où es-tu? Les sourcils, s'il te plaît. Stop. Reviens. T'es où? Tu fais exprès de disparaître ou tu sais pas hausser les sourcils correctement? J'ai rien dit, pardon. J'ai pas cette tête. Den här videon finns det inte mycket information om. Jag vet inte vem tjejen är eller vart hon kommer ifrån. Men hon verkar ha besök utav två spöken och bestämmer sig för att filma det på Snapchat. En av dem verkar vilja ta lite mer avstånd medan den andra vill vara närmare och närmare. Jag tror att videon förklarar resten. You want to stick your tongue out for me? Because this is pretty... Whoa. Whoa, there's two of them. This is weird. Okay, hi. How's it going? It's good to see you today. Oh, okay, bye. This is really fucking cool. This is like the third time in an hour this has happened. Oh, there's another one over there. All right. Well, I don't mean your harm. Welcome to my house. Only one rule, clean up after yourself. Do the dishes, oh, hi, how, yes, you can listen in too if you want, this is cool, this is fine, good to see you today, even though I can't see you, okay, bye, oh, hi, you just got closer to me, okay, this is fun, this is great, you're gonna stick your tongue out, or are you just going to, no, okay, are you gone, are you gonna come back, Även fast det kan vara läskigt att få en oväntad gäst som inte syns när man använder Snapchat, så kan jag tycka att detta var ganska roligt sammanträffande med tanke på låttexten. Ett par mördare precis bakom mig lyder låttexten och titta vad som dyker upp. Victoria och Kaylee var på en pub i England när de bestämde sig för att ha en Snapchat tillsammans. Pubben var ganska tom och det var inte mycket som hände runt omkring dem. Men det de fick med sig på bild gav dem rysningar. Bakom dem ser det ut som en person från typ 1800-talet och lite skrattar åt dem. Båda tjejerna var övertygade om att ingen på pubben såg ut som denna person. Tror ni att det är en ond eller god själ som de har fångat på bilden? En tonåring vid namn Grania och hennes vänner var helt övertygade om att hon hade fångat ett spöke eller något ännu värre på hennes Snapchat. Hon skulle bara ta en helt vanlig selfie på sig själv, då hennes vänner upptäckte något riktigt läskigt i bakgrunden. Varelsen kollar rakt mot henne och ser otroligt stor ut. Man vet inte om det är ett spöke eller något ännu värre. Vad tror ni att det är?